Ja, Svea. Gabriella. Och nu står ni här med pokalerna här. Ja. Hur är den känslan att ha vunnit och kommit tvåa i sin egen turnering? Det känns jättebra. Roligt. Ja. Mm. Ja, hur roligt har det varit den här dagen? För det är inte bara just fotboll att vinna, utan det är lite festligt här med lite kasta flygplan och lite sådana där också. Ja, det är härligt att stå här som ett och tvåa. Mm-mm. Och festen då? Har den varit lika rolig? Ja. Utanför plan? Ja. Men vad är det som gör att ni vinner då? För man ser ju att ni har ett väldigt bra spel, bollbehandling. Ni passar, ser möjligheter framåt hela tiden. Vad säger ni själva? Vad är er styrka som lag? Ja. Bra tränare. Ja. Där bra kom det, samarbete. Ja. Det var det ni skulle säga. Ja. Ja. Ja, men ni har lärt er en del genom åren. För ni har ju hållit på att spela en del. Ja. Och vad är det, tycker du, som du har lärt dig framförallt? Genom åren. Genom åren, ja. Och framförallt som du har utvecklat nu då? Jag har utvecklat min så här samarbete och ja. Passningsspelet helt enkelt. Ja. Vad säger du? Är du inne på samma linje? Eller? Ja. Lagandan. Mm. Mm. Men det här med att spela inomhus, det gör ni inte så ofta, men det är ganska kul. Eller hur kul är det att spela inomhus jämfört med utomhus? Ja, vi föredrar ju utomhus, men det funkar bra inne också. Ja. Vad är det som är så roligt inne då? Tycker ni? Inget svar alls. Nej. Det går mycket snabbare ute. Ja. Mm. Eller inne. Ja. Ja. Grattis. Tack så mycket.